Hej allesammans och välkomna till en ny video här på min YouTube-kanal. Idag ska vi öppna Dermosils adventskalender. Och för er som inte vet det, jag har öppnat den tidigare. De har inte haft den varje år, men jag har öppnat Dermosils kalender innan. Och det är ett finskt varumärke som är baserat i Finland. Och jag tror också att de gör kanske mycket av sina grejer i Finland. Jag är inte helt säker. Och ni är många som har frågat, det här är en kalender som kostar cirka 500 kronor. Så en av de billigaste kalendrarna faktiskt som vi har öppnat i år. Från liksom ett eget märke. I'm very excited about it. Och den är väldigt fin, men den är också väldigt... Jag vet inte riktigt hur de ligger här i. Jag tror att det ska vara en del smink i den här, men det kan också vara hudvård, accessoar och så vidare. Och jag förväntar mig ganska små saker eftersom den bara kostar 500-ish spänn. Så att jag hoppas att ni är taggade. Om du inte vet vem jag är, hallå! Jag heter Margareta. Så här år köpte jag massor av adventskalendrar för att hjälpa er att spendera era pengar på väl utvalda produkter. Nu sparkade jag till er, I'm so sorry. Och för en vecka sedan så ramlade och slog jag mig, så det ligger lite efter här på kanalen generellt. Den har legat några dagar hemma hos mig. Men jag hoppas i alla fall att ni är taggade på videon. Nu hörni, bara bing bara bong, sätter vi ner den här. Jag kommer behöva min trusty lilla spatel, för jag tänker inte förstöra mina nya fina naglar. Och sen öppnar vi, den måste, oh, svårt att läsa på den här hörni. Nu ska vi se här om jag kan öppna Dermosils adventskalender. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Ja, ah, det är i alla fall lite fack här i. Det är en lapppenna i första. Ja, jag förväntade mig nog inte några fullstorlekar, så jag är redan imponerad. Hela kartongen, eller hela kalendern är också gjort av kartong, vilket jag älskar. Först och främst har vi då alltså Dermosils läpppenna i färgen Vintage. Superfin, lite mer så här smutsrosa färg som jag absolut älskar. Ska bara trycka ner den här igen, så att jag ser vart jag har varit. Åh jävlar, vad det kommer vara svårt. Där är trean. Det kommer jag ju ha glömt bort. Här uppe är tvåan. Den är också hella svår att öppna. Vad har vi här då? Oj, vi har ytterligare en fullstorlek smink. Okej, jag vill inte vara den som är den, men jag förväntade mig inte det. Det här är Tinted Brow Styling Gel i färgen Medium. Från Dermosil. Jag tror att man säger Dermosil i alla fall. Jag vill se hur mörkt Medium är. Oh, det ser ut som en ganska bra färg på mig. Ni vet, lite så här topig, mörk. Wow, okej. Om ni vill att jag testar sakerna ifrån där måste typ i en TikTok eller en liten reel, short, whatever, så säg till. Och glöm inte att jag börjat lägga upp på shorts här på YouTube. Alltså sånt content som ni annars kanske ser på TikTok eller så, har jag börjat lägga här på shorts. Där är trean, ja. Den hade jag redan hittat. Herregud, vad den var. Nej men gud! En till fullstorlek smink. Förlåt, jag är lite till mig nu. Vad fan kostar grejerna på Dermosil då? Om vi redan har fått... alltså även om vi säger att de här kostar en 100 lappstyck, så har vi redan fått 3 luckor med fullstorlekar av 3 möjliga. Det här är i alla fall, förlåt jag blev helt till mig nu. Det här är Dermosils eyeshadow primer. Alltså en ögonskuggsbas i fullstorlek. Om vi tar den till exempel då. Vi söker på primer här på Dermosils hemsida. För det är på deras egna hemsida man kan köpa den här. Ja, kostar 69 i och för sig. Men ändå, jag tycker ändå att det är bra. Fyran är här i mitten. Vi ska se vad det här ger med sig då. I sig, en svamp! En fullstorlek sminksvamp till ansiktet har vi fått. Jag älskar att få dig av svenska länder. 7, 6. Sen man är här uppe. Nästa produkt så har vi ett nagellack. Nail polish också i färgen Vintage. Jag gissar att den kanske matchar läpppennan lite grann. Men den har alltså ett full storlek nagellack. Och eftersom jag inte har testat så mycket för Dermosil så kan jag inte säga så mycket om grejerna liksom. 7, 6 menar jag. Jag öppnar nummer 6 nu, inte nummer 7. Blir nu inte arg på mig. En pensel. Se här. Jag har ju då... Förstår ni, efter att jag har ramlat ganska ont på hela den här sidan. Så ibland kan jag se lite stel ut. I'm sorry about that. Jag har fått en dubbelpensel i lucka nummer 6. Den känns faktiskt riktigt bra. En som är lite fluffigare och en som är platt. För att packa på saker. Spännande. Som så, oj, nu ska jag få ner den här plasten igen. Kom igen.
Kom igen Lena, vad skulle vi göra? Okej, jag gillar inte Håkan Hellström, jag är ledsen för det. Jag behöver dricka lite julmust för att få tillbaka lite Christmas spirit. Okej, jag vill bara säga för övrigt innan ni blir arga att jag ogillar inte Håkan Hellström. Jag bara gillar inte Håkan Hellström. Jag vet inte varför jag har just den på hjärnan. Vad skulle vi annars göra? Här är sjuan. Här har vi en liten kytmask i luring. Och lite pepper. I den här så har vi Energizing Eye Patches ifrån Dermosil i serien Youth. Så det är sådana här uppfriskande ögonmasker. Åtta har vi här borta. Tänk vad jag skulle ha förstört. Oj! Undrar om det här verkligen är tänkt till den här luckan. Den var bara låg på toppen. Men det här är i alla fall ifrån Dermosil, givetvis det är deras tweezers. Så det är alltså pincetter. Jag har sagt det förut, jag kommer säkert säga det igen den här säsongen, att vi har inte fått så många pincetter. Så jag blir typ inte ens, jag blir typ lite glad för dem i år. Jag förstår ingenting. Sju. Ögonskugga. Nej. Lite svårt att få upp sakerna. Oj. Warm gold. Den är jättefin. Kolla. Oh my goodness. You are beautiful my friend. Alltså vi har fått så mycket bra grejer. Jag förstår ju att Dermosil kanske är ganska billigt. Men det här är fan löjligt eller? 10. Nu ligger det något, oj då, saker har nu åkt runt här. I nummer 5 som jag redan har öppnat, oj då, så ligger en penna kvar i. Och den vet inte jag vilken den är ifrån. Så nu kommer jag öppna 2 luckor i en och så kommer någon lucka sen, men gud, så kommer någon lucka sen att vara tom. Men i lucka nummer 7-10 med den som det faktiskt är, så är det ytterligare en läpppensel i färgen Retro. Men den här är lite mer, oj, alla deras grejer är också parfymfria, vilket jag tror att många kommer uppskatta. Och den här ser lite brunare ut. Och sen är 5 då som jag redan har öppnat. Vad var det i 5? Penseln? Nej, jag vet inte. Där var det i alla fall deras Long Lasting Eyeliner Pencil i Coffee. Och med det sagt då på lucka 10, eller tekniskt sett 11 då, för att jag tror att den där hör till någonting annat, så har vi redan fått 3, 4, 5, 6, 7, 8 fullstorlekar såsvamp, pincett och eye patches. Det är sjukt bra eller? Jag tror det, att det är sjukt bra. Jag har ingen uppfattning längre. Jag har öppnat alltså 100, jag vet inte, 5 adventskalender eller någonting. Du vet, nu börjar det bli bara så här. Vad är en ögonmask? Lucka nummer 11. Gloss! Jag har ett fullstorlek lip gloss i färgen Soft Nude. Very cute. Cutie cutie. Pensel. Vi har en snedskuren pensel i den här. Faktiskt. Den är snedskuren. Väldigt bra till typ eyeliner, brun och så vidare. Ganska liten. Alltså jag föredrar ett längre skaft. Det är svårt att hålla i en så här liten pensel. Men jag är inte arg på det. Kul grej. 13. Ögonskugga. Kom igen, en brun. Oh, en brons. Den heter Cool Bronze. En kall, brun, skimmerig. Jag måste testa det, så jag. Direkt på öga. Jag testar. 14. En till svamp. Behövde vi 2? Lite mer variation kanske inte skulle skada, men jag är typ ändå inte arg på det. Alltså den här kalendern är ju så billig. Den kom också på typ en dag. 15. Aj jävlar. Smärtade till mig själv. Akta mina nya naglar. I lucka nummer 15 så är det ett lipstick i färgen Retro. Så den här kommer då förhoppningsvis spegla lite mer av hur läpp stift eller pennan såg ut. Oj vad fin. Oj, oj, oj. Älskar också förpackningen. Jävlar så snygg alltså. Wow. Dermosil, what are you doing to us? 16. En lip gloss. Vi har ett lip gloss i Raspberry Sorbet.
Du vet vad det doftar. Ingenting. Är allt parfymfritt, tror ni? Det vore ju helt sjukt bra i så fall. Jag vet att det är så många som önskar det. Oj, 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 18. 17. Blå, eller grön menar jag. Long lasting eyeliner pencil i forest green. Nej, jag älskar grönt och jag älskar pennor. Det är så jävla ljuvligt. Jag kan säga direkt att jag rekommenderar verkligen den här kalendern ifrån Dermosil. Jätterolig. 18 händelser. Alltså wow, för 500 spänn. Det här går typ inte att få upp. Vänta, ska jag bryta sönder ett hörn. Det här är en dubbel pennvässare. Så man kan ha både stora pennor och små pennor. Förstår ni hur svårt det är att hitta en pennvässare med den stora hålet? Alltså, jag får alltid gå och hämta min ifrån mitt makeup. Alltså mitt professionella makeupartiskit när jag ska vässa någonting stort. Det finns fan inte! Så den är jag glad. Den ska jag direkt lägga i min, mitt sminkbord. 19. Nagellack! Oj då. I lucka nummer 19 så har vi ett nail polish i sheer rose, ett ljusrosa. Det ser ut som att det är ett, åh, älskar lukten utan nagellack, är det bara jag eller? Jag måste lufta igen, en liten sniffeluring. En sheer alltså rosa som inte är så jättepigmenterad, ljuvlig. Hela kalendern är väldigt, väldigt, ah, julmust, väldigt, väldigt rosa. Kalendern. Okej, vad var vi på då? 21 eller? Nej, 20. Här har vi en liten nourishing lip sheet mask. Det är en sån här nöt som sätter på läpparna. Ändå gulligt. Jag tycker också att det är roligt med masker generellt. Ja, jag gillar det. It's cute. Oj, jag har blödit lite. Har blodat ner mig. Skadat mig. Av ett vägskalender. Kanten är lite vassa. Det är för att det är cardboard liksom. 21. Nagellack. Oh. Top coat holographic. Det är ett pearl sheen. Ser ni ens holographicen? Den är verkligen holographic. Den slår i alla möjliga färger. Super cute. 22. Det var nog där den där koffepennan skulle ha varit, hörni. För där är det tomt. Så den hade vi ju redan öppnat, ju. 22. Marej. Vi har två luckor kvar. I 23 så har vi cuticle peeling. Alltså en sån där nail och cuticle peeling. Så det är som en liten, nu ska vi se. Det är en liten tub och sen så lägger man det då längs naglarna och sen så väntar man lite. Och sen så kan man bara skrapa försiktigt bort the cuticles. Very cute, very nice, very cool. 24, ni vet att jag vill ha det bästa i lucka nummer 24. Kan vi se om Dermosil. Mascara, frågetecken. Vi ska se. Nail och cuticle serum. Ändå också roligt ska jag säga. Jag som älskar återfukta och fixa med naglarna. Trots att jag går på salong så tar jag verkligen mycket hand om mina händer och så runt omkring. Och det här är någon typ av produkt som jag använder ganska ofta. Men alltså för 500, mellan 500 och 600 spänn. Väldigt, väldigt rimlig prissättning tycker jag. Otroligt fin kalender. Vi har i stort sett bara fullstorlekar, inte massa dravel, inte massa konstig utfyllnad. Rolig mix utav smink, lite naglar, lite verktyg, lite sheet-grejer, alltså sheetmask till ögonen eller eye patches och till läpparna. Absolut kanonbra, jag tror också att Dermosil definitivt kan göra en större till nästa år. Säg att den kostar 1500 med massa, du vet, lite mer ett större, kanske en ögonskuggspalett eller mascara. Alltså det är typ sådana saker så, jag tror att de skulle sälja så många av dem, det här är jättekul. Vill ni att jag testar grejerna från Dermosil så säger ni till, jag kan göra en TikTok, jag kan göra en short, jag kan göra en Instagram, whatever. Och jag kan också göra, slänga in några av produkterna specifikt i Tessa smink från adventskalendern. Första kommer typ kanske nästa vecka, jag redan har filmat den. Så... really good advent calendar skulle jag säga. Bra jobbat Dermosil. Och tack så jättemycket för att ni kikar. Ni får jättegärna trycka på prenumerationsknappen om ni gillar kalendervideor, om ni gillar skönhet, om ni gillar smink, om ni gillar mig. Så blir jag superduper glad. Tack.
för att ni kikade på dagens video, så syns vi igen snart. Mwah!